Hur lång tid tar för skräp att brytas ner? Det tar lång tid för skräp att försvinna i naturen. Se här. Organiskt avfall. 1 månad. Papperspåsar. 10-20 år. Fimpar. 1-5 år. Plastpåsar. 10-20 år. Glas. 1 miljon år. Men det är viktigt att komma ihåg att nedbrytningstiden inte alltid spelar så stor roll. Skräpet finns alltid kvar i naturen tillräckligt länge för att hinna skada både djur och miljö. Trist, eller hur?